Jag ska börja den här videon med ett litet samarbete som är med min trogna samarbetspartner sedan många år tillbaka, och det är ju Ako Spotless. Vid det här laget så tror jag nog ändå att ni vet vad Ako Spotless är. Men det är en hudvårdsserie som helt enkelt motverkar och förebygger finnar och pormasker. En perfekt serie för ungdomshy. Den här serien kommer med 7 produkter. Jag har använt den här serien som sagt i så många år, sen typ 2016. Kommer jag in i en period där jag får mycket finnar, är det alltid Ako Spotless som jag vänder mig till. Kör bara med de produkterna. För jag är en sån person, jag tycker det är väldigt kul att använda olika hudvårdsprodukter. Men blir det problem, då är det bara Ako Spotless i typ en veckas tid eller någonting, så länge som det behövs. För att min hud ska lugna ner sig. Och sen så brukar jag liksom köra hela serien. Kanske några gånger i månaden, kanske en gång i veckan. Bara för att djuprengöra. Get a fresh start och sådär. Så jag ska helt enkelt ta och gå igenom hela hudvårdsrutinen med Ako Spotless för er. Och jag har även ett litet erbjudande. Det är nämligen så att Kronans apotek har just nu erbjudandet 3 för 2 på Ako Spotless fram till den 1/12, alltså 1 december. Jag ska börja med min absoluta favorit, och det är ju rengöringen. Den här rengör på djupet, säger jag er. Alltså den är grym verkligen. Och det som är viktigt när man, om man exempelvis vill prova Ako Spotless eller bara en generellt nya hudvårdsprodukter, så är det viktigt att man provar det under en längre tid, en månad, mer än det, för att verkligen se resultatet. Det är väldigt viktigt. Min hud är väldigt van med Ako Spotless nu. Jag är så att jag brukar göra liksom min verkligen rengöring av huden på kvällen. Men på morgonen så gillar jag att ta en toner. Som exempelvis den här då från Ako Spotless. Den här är verkligen en rengörande toner. Så liksom har man inte tid på morgonen att köra en hel rengöring innan man sminkar sig, så är det här skitbra att bara ta och gå igenom ansiktet med tonen. Och sen något som är så viktigt, återfuktning nu på hösten. Min hud har varit lite så här svajig, just att det har blivit mycket torrare luft. Så då är det viktigt att återfukta. Och då har vi ju den här. Detta är deras Daily Moisturizer. Den har kommit i en ny formula och förpackning. Den här återfuktar huden, men samtidigt lämnar den matt och fräsch. De har ju då en ny formula på den här, och jag gillar den alltså supermycket. Det har verkligen blivit riktigt nice, och den verkligen återfuktar huden så himla himla bra. Sen så har vi deras Blemish Treating Moisturizer. Detta är då en återfuktande och behandlande gel för fet och oren hy. Så den här kan man då applicera på problemområden. Jag brukar applicera den på hakan och på näsan och lite på pannan. Nu vet där man får pormaskar och sånt. Och som sagt, den återfuktar ju samtidigt som att den behandlar. Sen så har de 2 till produkter i serien som är riktigt bra. Vi har deras Treating Cover Stick. Det här är då en concealer som både täcker men även torkar ut finnarna så att de försvinner helt enkelt. Det är en riktigt grym, liksom att den är så här 2-in-1. Och sen den här, ett riktigt guldkorn. Och den lägger jag på natten. Den ser liksom ut så här. Och så duttar man den på de olika finnarna helt enkelt. Och så har man den över natten och så torkar den ut finnar medan man sover. Hur nice. Nu känns min hud så himla återfuktad och ren och fräsch. Jag vill verkligen trycka lite extra på den här hudkrämen. För att den verkligen återfuktar och gör huden så himla len. Men att det är fortfarande liksom att den lämnar huden något matt liksom. Så glöm nu inte då att Kronans apotek har erbjudandet 3 för 2 på Ako Spotless fram till den 1/12. I highly highly recommend. Som sagt, jag har använt Ako Spotless i 4 år. Jo, nu är det dags att dra igång ett projekt. För som jag har tjatat om så mycket i mina videos så har inte vi någon tv-bänk. Och det står väldigt stilla här inne just nu. Då tänkte vi, vad ska vi göra då? Har vi något annat projekt vi kan syssla med? Och då kom vi ju på, nu ska vi sätta igång med balkongen. Det här blev jättespontant kände jag. Vi bara satt där vid matbordet förut. Och bara, ska vi dra igång? Och jag bara, jo, visst. Det kommer ju bli så nice liksom att kunna sitta där ute på vintern, för alltså det blir verkligen ett fjärde rum. Och det klagar man absolut inte på. Men just nu, alltså vi kan ju inte vara där för det är skitkallt. Och liksom, det finns inget golv. Så det är det vi kommer till nu. Golv. Vi ska påbörja det idag helt enkelt. Det finns olika sätt att göra det på. Vi har upptäckt att det är skitdyrt med balkonggolv. Alltså, helt otroligt. Vad var det vi typ fick upp det till? 10 000 för att lägga golv på balkongen. Ja, om du ska ha.
Om man ska ha sådana liksom, alltså såna kvalitetsplattor ni vet. Men sen så nu har vi kommit fram till att vi ska lägga... Vi köper budgetplattor och sen ska vi lägga en matta över. Ja, precis. Budgetplattor och en matta över. Så nu ska vi helt enkelt åka och köpa sådana plattor. Och så kan vi lägga dem sen. Mm. Så att om vi hade köpt då sådana... Alltså ni vet sådana fyrkantiga plattor som man pusslar ihop. Då hade det gått på som sagt 9-10 tusen. Men det här kommer gå på typ... 1 och 5. För bara plattorna, ja. Men om man tänker mattan till. Kanske. 3 tusen max. Ja. Så det... Det är fortfarande som om man pysslar ihop. Ja. Så nu ska vi åka. Men någonting som vi kan göra här i... Vad heter det? Vardagsrummet så. Det är ju tavlor. Jag väntar ju på en tavla som ska upp här. Som en tjej har målat. Dörrstänger. Hur fin hiss har inte vi? Så awesome. Den bästa med hela hissen här. Dörrstänger. Dörr öppna. När vi googlade lite snabbt på en sån matta förut. Så hittade vi en riktigt nice som var beige. Beige. och det kommer bli väldigt bra. Och om man vill, alltså typ så här där man sitter, så kan man ju ha en matta över det. Ja, ska vi ta en då? Det är min. Ja, det är de då. Mm. Ja, men det här är samma färg som betongen. Ja. Men ska vi ta en... Vi behöver 10 stycken, så vi kanske ska... Nu får vi stoppa. Nej, vi behöver en vagn, tror jag. Då är det bara att lasta på då. Perfekt. Jag sätter in maten. Ja, gör det. Just another sunny day in Southern California. It's where the people came. Nu hörni ska vi göra någonting himla kul. Vi ska öppna ett paket med en canvas-tavla. Det var nämligen så att för ett tag sedan så var det en tjej på Instagram som hörde av sig till mig. Hon har nyss startat ett företag liksom där hon målar canvas-tavlor. Och alltså hon målar så himla himla fina abstrakta tavlor då. Och det är väldigt mycket i så här neutrala färger, beige och sånt där. Men i alla fall, hon skrev till mig och frågade om hon fick göra en tavla till köket. Vi har ju en väldigt stor vit vägg och jag sa i någon video någon gång så här att jag har ingen blekaste aning vad vi ska göra med den här väggen. Och då skrev hon till mig och ville då göra en tavla och det fick hon göra. Så att hon har fått fria händer, men hon har gjort i liksom mina färger. Jag gillar ju färg och så. Jag har då inte fått se den här tavlan, så att jag ska helt enkelt nu ta och filma när jag öppnar. Och så får ju ni liksom se den för första gången. Lika så att jag får se den för första gången. Här har vi paketet. Okej, nu måste jag vara försiktig. Jag har inte gjort ja, tavlan. Varför tänkte jag inte längre? Hej, nervös. Åh, här framsidan. Nej, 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 jag får på dig. Alfons, vad är det vi har fått va? Alltså fattar att jag inte får se den här. Man ser färgen igenom. Oj, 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 alltså jag är så färgad. Åh, det är ett litet brev där bak ju. De är collies! Den är ju jättefin! Ja. Ser jag inte verkligen är pastell? Nej, jag har inte pastell där, men vad var fin. Pastell är ljusa färger, ljusrosa, ljusblå. Nej men alltså, kommer det här på kameran eller? Och så är det så här där små fjärilar som är inmålade. Jag tyckte jag såg några fjärilar. Ja, tack för att just du vill pryda ditt hem med denna tavla. Fjärilar i magen heter den. En tavla man kan drömma sig bort i och där allting är magiskt. Emilia, alltså den är så fin.
Vi måste ju sätta upp den här snart ju. Vi håller just nu på att mäta lite och sådär för att vi tänker att vi ska sätta upp tavlan redan nu för att vi är så himla exalterade över den här. Jag har ju beställt 2 stycken posters i 50x70 och först tänkte jag att jag skulle ha dem över soffan. Men nu har jag nog bestämt mig för att tavlan ska vara över soffan. För att saken är ju den att här, det händer ju väldigt mycket i och med att bordet är i sånt här sten, mycket mönster och sådär. Medans här så har vi bara en beige soffa som är väldigt såhär plain. Ni förstår, det inte mycket mönster och sådana saker här. Så i och med att den här tavlan har mycket mönster och detaljer så kommer nog balanseras ut bättre om vi sätter upp den här. Och sen så tar vi postersarna här helt enkelt. Så that's our plan and that's what we're gonna do. Vi håller på att ta fram spik och lite sådana här saker för att kunna sätta upp den här tavlan. Men alltså det kommer bli så himla fint. Och jag såg att den har lite såhär typ guld på också. Så att tänk då när det är liksom dagsljus. Alltså det kommer bara skina om den. Ja nej, den var verkligen jättefin. Och det är så sjukt ändå för att hon gör ju mest liksom i neutrala, beige, bruna, gråa färger liksom. Och att hon lyckades göra det här med pastellfärger. Alltså jag är så himla impad. Så att den känns verkligen så jag. Eller hur, Carlis? Ja. Ja. I'm nervous. Nej, men det ser ju rakt ut. Eller? Kanske? Jag vet inte. Vad säger ni? Ja, den får vara lite sten. Skitsamma. Tada! Pretty. Och sen när det är ljust ute så blir det ju väldigt mycket bättre. Som ni märker med den här videon så är det här lika så som jag gjort tidigare med flytten. Att jag har filmat under flera dagar när vi har gjort grejer. Och den här dagen så har vi varit iväg hela dagen på Ikea. Och jag ska visa lite. För som jag har tjatat om. Den här eviga tjatet om TV-bänk. Det är ju ett par dörrar då som vi ville ha som är putsväck. De har vi väntat på i flera månader. Men vi ger upp nu. Vi behöver en TV-bänk. Så att vi köpte TV-bänken och andra dörrar. Blir det inte bra? Jag tror dock att det kommer bli bra ändå. Men är vi verkligen så här missnöjda och bara, åh, det är fult. Då kan vi liksom köpa de dörrarna som vi vill ha när de kommer in. Men vi pratade med dem även idag på Ikea. Och då sa de att det är liksom total stopp på den fabriken. Eller någonting som gör dem. Så att ja. Men i alla fall. Carlis har redan börjat här. Nu ska vi bygga. Ja, vi får kötta på. Här har vi en glasskiva som vi köpte som är en liten chansning. För att vi ska ju, eller jag ska ta mig an och måla TV-bänken sen i beige. Så vi får se, för att den här glasskivan är ju nämligen vit. Det fanns ingen genomskinlig glasskiva. Så vi får se hur det ser ut. Antingen tar vi med den eller inte. Det är inte hela världen annars. Och nu har inte jag någon lampa här inne. Men ni vet de här beige garderobsdörrarna. Vi var då på Ikea och frågade efter färgkoden. Så att vi har fått den. Så vi köpte även då den färgen som vi ska måla TV-bänken. Det kommer nog bli skitsnyggt. Det är liksom att det är samma färg. Här har vi då några kartonger till TV-bänken. Här har vi dörrar och hyllplan. Sen så har vi lite andra påsar här. Jag ska visa lite en hall. Jävligt, det känns som att jag måste prata så himla högt. Men vi har massa saker här. Vi har liksom penslar och rollers. Vi har ben till TV-bänken. Jag köpte en gullig liten ram i ljusblå. Så ska jag printa ut något coolt mönster eller så någon art-grej på. Vi har även köpt en lampa till mitt, vad heter det, kontor, för där har vi ingen lampa. Här har vi själva färgen som de blandar åt oss. Vi har sånt här papp, för jag kommer måla den på balkongen, så då köpte vi sånt papp för att lägga under, ja, precis. På Rusta, en kalender, klart ska Alfons ha en kalender med lite kattgodis. Det var väl det vi köpte på Ikea och så. Så nu ska vi helt enkelt bara köta på och bygga ihop den här bänken. TV-bänken, ska bli så kul. Nej, så inte. Det ska bli kul när den är klar. Mm.
Vi har nu byggt ihop själva, ja, vad säger man, grunden, stommen. Vi funderade på ifall man skulle sätta på luckorna och sen måla. Eller ifall vi skulle måla båda för sig och sen sätta på. Och det är det vi kom fram till att vi ska göra. Så jag har tejpat lite olika ställen och sen så tänker jag att jag ska nu måla. Lika bra att göra något lager eller två ikväll beroende på hur många lager som behövs, såklart. Alltså, så himla satisfying att den är liksom i samma färg som soffan. Mm. Riktigt snyggt. Vi har ju den här glasskivan som är ett litet wildcard. Som vi ska prova lägga på. Se hur det ser ut. Jag tänkte så här, eftersom vi har vita ben. Då kanske det blir rätt snyggt. Det blir rätt snyggt. Ja, men vi provar och ser. TV-bänken är på plats. Och vi satte på den här glasskivan. Vi får se vad vi tycker om den. Karl ville gärna ha på den, så då satte vi på den. Men ja, här har vi den. Så skönt med en tv-bänk. Nu är det ju dock kaos här i och med att vi har byggt, men ja. Glasklint. Jätteklint. Vill vi ha den med vänster höger? Eller är det bra? Det är väl bra att ha? Jag vet inte. Jag tror det är bra. Eller vill man ha den kant i kanter? Nej, det kanske man inte vill. Nej, men det är väl. Det sista vi ska göra för den här videon, det är att jag har beställt två stycken posters som ska upp på den vita väggen här, som jag nämnde tidigare i videon. Och vi tänkte att vi är ju nu, vad säger man, vi har flow. Så vi kör på det nu. Här, lila och typ beige. Pretty. Och den här. Den här videon under typ 2 veckor. Men nu är det äntligen dags för ett avslut för den här videon. Men det har varit så kul att ni har hängt med. För att det har ju hänt skitmycket i den här videon. Och det är så himla kul. Alltså vi har ju liksom en tv-bänk. Vi har fått upp tavlor. En canvas-tavla. Och att vi håller på med balkongen. Ja, nej, men så kul. Och tycker ni om de här videorna, ta gärna och tryck tummen upp. Glöm inte att prenumerera om ni inte har gjort det. Och även glöm nu inte AK Spotless erbjudande. 3 för 2. Hos Kronans apotek fram till och med den 1/12. Men ni får ha det jättebra tills vi hörs nästa gång. Hej då!